Alltså, ja, den launch del tränger inte att vara med, tänker jag. Det är bara så att det är raketten. Träffar bakåt så tidigt. Jag vill se och höra vad det hörs ut som. Jag kan aktivera små jävlar bara för att göra lite extra boost då. Om inte det jag ska göra, men okej.